Välkommen tillbaka till en ny jävla vlogg. Klockan är 07.00. Det är söndag. Jag är absolut jättetrött. Barnen är vakna. Jag har gjort frukost. Och nu sitter jag här och njuter av min kaffe. Jag tänker att vi hörs om en liten stund. Jag ska bara vakna upp och ta hand om barnen innan John vaknar. Men skål på er och välkommen till en ny. Men jag älskar min nya kopp. Alltså, den här är ju från Imse Studio. Jag höll ju faktiskt event för henne i fredags. Alltså bara inget jobb liksom. Vi har inget samarbete så utan jag känner henne och ville bara hjälpa henne liksom. Så verkligen bara för att jag tycker att hon är grym på det hon gör. Och ja, det var bara en trevlig grej i alla fall. Och jag skulle bara säga, de här kopparna är från henne. Det är många som har frågat. Jag älskar dem, men kolla. Det här är min absoluta favorit. Den här. Jag tycker att den är så fin. Och också den här. Den här är ju liksom par med den prickiga. Alltså älskar. Så fina grejer. Så nu ska jag gå in. Ska vi läsa de nya böckerna som vi köpte igår. Alltså vi hade en så lyckad lördag igår. För att då gick hela familjen till Junibacken. Och jag ska vara helt ärlig med er. Jag har inte varit där sedan Ian var liten. Jag har faktiskt inte varit där med mina barn. Och det var bara för att jag har känt typ att de är för små för det. Eller Jalen är obviously för liten. Han är ju typ nykläckt liksom. Nej men ärligt talat så har jag nog känt att Ivy har varit lite för liten. Alltså vi har ju liksom nästan precis introducerat Pippi och det har verkligen blivit intressant. Innan har det ju varit mycket liksom, ja men så Alfons, självklart då. Mamma nu och det har varit Petson, det har varit andra grejer. Men nu är det verkligen Pippi, det är det enda som gäller. Alltså allt som har med Pippi att göra, det är det enda som gäller. Och igår då gick vi till Junibacken och jag kan säga att det var en hit för hela familjen. Alltså vi hade så trevligt. Så vi köpte årskort där, givetvis. För att jag vill bara säga, jag tror att en ingång, alltså entré för en gång var typ så här, nästan 200 spänn tror jag. 250 var det typ mest vänligt. Ja, så då köpte vi årskort för, jag tror att det var 500. Men då får du gå så mycket du vill. Så det kändes mer värt. Så då köpte vi årskort i alla fall. Och jag och John sa det igår, vi bara, jag tycker du går till Junibacken imorgon igen. Och jag var så här, ja, för att så att helger är verkligen en sån här, du måste hitta på någonting när du har barn. Alltså tyvärr, jag önskar att jag bara så här, vi ligger bara på soffan och jag fixar hemma. Men det går ju inte när du inte bor i ett hus och har massa saker att göra för barnen, utan det blir ju ganska tråkigt liksom. Så då sa vi måste ju ut idag igen och då tänkte vi, Junibacken var ju perfekt. Det var ju så här, bra Pippi-teater, jättemycket grejer, platser att leka på. En jättefin lekplats där också, Sagotåget. Ja men alltså det var så mycket bra. Så när John har vaknat så tror jag vi går dit. Som sagt, jag tar ju alla månader till den. Jag går ut här och pratar för det går inte att prata här inne eftersom de här små barnen. Jag är ju den som tar alla månader med barnen nu för tiden. Eftersom John tar nätter och jag får sova i ostört rum så tar jag månader. Och jag tycker att det är världens bästa deal. Alltså världens bästa deal. För om John och jag typ går och lägger oss klockan 12, då vet jag. Ja, barnen vaknar oftast nu för tiden. Eller inte Ivy, men Jalen vaknar nästan alltid 7. Då vet jag att jag får 7 timmar oavbruten sömn. För att vi har också som deal att han får inte väcka mig innan 7. Så då vet jag att jag får 7 timmar oavbruten sömn. Vilket är så lyxigt för någon som har varit vaken typ var 10:e minut under flera nätter. Men vi har ett problem. Och det här började vi med ganska nyss. Och det är nu vi har insett att bara, gud vad nice för oss att ha det extra rummet. Men det är också sedan lång tid tillbaka som vi har lovat att min bror ska få sängen i vårt extra rum. Så vi har ju lovat bort den. Så i natt är sista natten. Sen flyttar hela familjen tillbaka in i sovrummet. För att det där rummet ska alltså bli ett lekrum. Det ska inte längre vara ett sovrum. Och det, alltså jag ska vara helt ärlig, det känns lite jobbigt nu. För att det här var ju världens bästa grej. Att jag får sova och han får måna. Båda är glada. Varför har vi inte gjort så här hela tiden? Nej men jag fattar inte. Ja, det enda som är tråkigt med det är att man inte sover ihop. Och det kan jag tycka egentligen är viktigt. För att liksom hålla ihop relationen och allting. Eftersom det redan är så mycket störningar när man har barn. Så det är viktigt att man håller varandra. Hej. Hej Jayla. Hej. Hej. Ja, vet ni vad? Jag ska gå in och läsa de här böckerna. Jag köpte så mycket böcker igår. Jag ska vara helt ärlig. Jag shoppade loss inne på Junibacken. För jag bara, äntligen. För jag beställer alltid alla mina böcker. Jag vet. Min mamma är på mig jämt och bara, gå till biblioteket och låna. Men jag gjorde det en gång. Och sen glömde jag lämna tillbaka. Eller har någon rivit ut en sida. Så jag kände bara, jag köper de här. Men
Dock vill jag bara säga, så har jag hittat på så himla bra liksom så här second hand ställen. Så kan du beställa alla böcker. Alltså typ till exempel via Vinted. Nu blir det reklam för jag jobbar med Vinted. Men via Vinted till exempel så ser jag, där kan du köpa typ jättemycket så här Alfons böcker eller Pettersson böcker eller Pippi böcker. Och det är liksom helt nya böcker, men då får de ju för halva priset om inte mer. Det är så bra. Så att jag kommer också sälja våra böcker, men just nu känner jag att jag vill ha böckerna. För att Jalen vill ju också ha böckerna sen. Tänk om vi får den till, då vill ju den personen ha böckerna. Nej, Jalen, du får tydligen inte låna. Jag vet. Bu och bär på sjön. Alfons äter. Bu och bär på kalasumman. Bu och bär på blöta. Bara rumpor. Det ser roligt ut. Ja. Den där Emil. Pippi går i affärer. Det är ny, den har vi inte. Mamma Mu låtsas. Mamma Mu blir ledsen. Och Alfons sover. Och visst kan Lotta nästan allting. Det var många bra böcker. Vilken vill du börja med? Alfons? Alfons kompisar. Det här är Alfons Åberg. Nu ska vi få träffa hans kompisar. Det är middagsdags och alla djuren har just fått mat. Mamma, alltså så, eftersom jag precis sa att det är Pippi just nu, det är Pippi överallt, så satt jag för första gången på Pippi, de här korta avsnitten på SVT. Alltså hon tycker typ inte om att se på TV. Alltså hon kollar ju typ 5 minuter sen tröttnar hon. Men för första gången här så fastnar hon faktiskt lite just för att hon bara Pippi, och så pratar vi lite. Vi brukar ju sagt inte visa skärm, men nu passerar jag på lite att rensa bland alla leksaker, för jag hittar aldrig tiden för att göra de här grejerna. Så det passar väldigt bra, och det jag gillar med typ de här gamla barnprogrammen, det är ju att det är långsamt, det händer inte så jättemycket, så det blir inte de här dopaminkickarna, ni vet. Nu har jag i alla fall rensat rejält här vid alla böcker. Eftersom sagt, vi köpte så många nya igår så hade vi kvar så mycket bebisböcker. Och vi behöver ju dem till Jalen. Men jag tänkte att jag har köpt som en liten bokhylla som vi ska göra ordning som sagt i det här rummet när sängen försvinner. Så då tänkte jag att då kan vi lägga in alla böcker där. Men eftersom Jalen inte just nu kollar i några böcker så tänkte jag framförallt att Ivis kan vara i den här liksom. Men sen är ju målet att så mycket som möjligt ska vi få in i det rummet. Men som sagt, om ni undrar vad alla de här Sara-lådorna är här, så kolla hela vägen här och även i hallen, så är ju alltså det här grejer jag köpte i barnrummet. Alltså jag gick ju loss i barnen när jag skulle börja i ordning. Och det här är så typiskt mig, du vet. Jag måttar ingenting, jag väntar inte till sängen är borta, utan jag vill att allt ska hända nu. Så att imorgon ska sängen flyttas, och då vill ju jag att liksom John ska sätta sig med det här och börja sätta ihop alla grejer. Ja. Får vi se om man har lust med, men i alla fall. Så jag köpte till exempel ett bord och 2 stolar, så här små, som vi har i Spanien, men de köpte jag hit. Jag köpte ett kylskåp som också är sån här barnkylskåp som passar med hennes lilla kök. Jag köpte ett dockskåp, för det tyckte hon var jättekul på Öland när mamma hade ett. Och jag köpte en sån här som sagt där man kan ha böcker i. Och sen ska jag då bygga en egen läshörna, en sån myshörna. Så jag köpte till exempel en sån här sittdyna typ, som är för en rund stol. Men jag tänkte man kanske skulle köpa några stycken sådana. Nu köpte jag bara en, så får vi se hur det ser ut där inne, tänkte jag. Jag beställde en bysk bara, en sån där. Sen tänkte jag att man köper massa kuddar, men jag har inte gjort det. Och sen... Ja, ska du lämna av dem? Tack. Sen ska vi hänga upp en sån här sänghimmel. Men det kan vi inte göra nu heller. Men det är liksom planen att ha ena hörnet. Alltså det är väldigt litet, eftersom vi ska bara ha det sängen har varit liksom. Men man får optimera ytan, tänker jag. Så jag försöker göra typ så här en läshörna med sänghimmel. Och sen fixa ordning med lite leksaker. Så att det ser lite mysigt ut. Så att det blir lite av ett lekrum. Så det kommer inte bli ett rum där hon sover. Utan det kommer bli ett rum som barnen kan leka i tills vi flyttar härifrån då. För som sagt, vi letar hela tiden efter en bostad. Men vi har inte hittat något som passar oss. Men vi har nog kommit fram till att vi köper en till lägenhet. Och sen blir det hus. Så typ när vi börjar skolan, då tror jag det blir hus. Men jag kollade senast hus igår och då kände man igen bara, gud, man får så mycket mer för pengarna. Men jag tror inte att vi riktigt är redo att lämna staden, det är det.
Men dyker rätt hus upp, då är vi redo. Ska vi läsa lite igen? Okej, nu har hon tröttnat på Pippi. Nu blir det bok igen. Aj, vi kan läsa i timmar. Så klockan är nu strax efter 12. Och nej, men se på fan. Där har han vaknat från de döda. Jag har gjort en spagetti köttfärssås. Så nu sitter vi här, äter lite lunch, pratar om vad vi ska göra idag. Vad känner du för älskling? Lökpapper. Ska vi inte till Junibacken? Jo, det vill. Vill du till Pippi-huset? Då tycker jag vi går till Pippi-huset. Junibacken? Vi kör på det. Vi ska bara äta upp här. Finns det någonting som egentligen slår en bra spagetti köttfärssås? Jag tror typ inte det. Vad säger du? Mamma! Finns inte. Ursäkta? Pruttade du? Pruttade du? Jag fotar nu. Ja, en puss. En puss, en köttfärssåspuss. Ja. Vi ska bara äta upp och sen tror jag vi beger oss mot Junibacken. Diga, yo también Du quiero. kan få lite då. Så. Oj, mycket. Så. Men det är mycket älskling. Barnen är klara. Nu ska också bara jag sminka mig. Jag tänker att jag ska bara lägga på lite concealer. Älskar den här concealern som är från Dior. Den som heter Backstage. Nej, den som heter Forever Skin Correct. Backstage är deras foundation. Ja, haft den i flera år. Jag tycker att den är grym. Och sen tänker jag att jag bara ska lägga lite Miracle Powder. Men inga ögon, ingenting. Bara lite bryn och jämna ut huden lite. Och sen går vi. Så gör vi. Alltså jag tycker det gör så jävla mycket att bara köra lite typ så här. Typ lite Miracle Powder. Jag jobbar tillsammans med Sweet så att det här räknas som reklam. Det är en sån produkt som man verkligen bara kan använda och bara slänga på sig. Man behöver liksom inte tänka och man ser alltid så här lyster och glowy ut. Och det gör så jävla mycket och den är så enkel att använda. Men jag vet att jag har haft ett nedslag med dem på Story. Och jag tror fortfarande att min kod gäller. Om ni vill köpa något från Sweden, då har de 20% med koden KLARA20. Dock vet jag inte om den fortfarande gäller, i så fall är det typ sista dagen idag. Men om ni är sugna på någonting så gäller den fortfarande. Och det här med Miracle Powder, jag använder Golden Medium. Det är en otrolig produkt måste jag säga. Och det här är inte betald reklam, absolut inte. Men jag använder den ju något liksom i min vardag. Så att jag vill inte säga att det är reklam för att vi jobbar upp. Så. Det är ett stort parti att sminka här uppe. Pannan är så stor så att den liksom kräver egna produkter, förstår ni? Gillar att skratta för att den är så stor. Det är så mycket hjärna här inne. Det är så jävla mycket hjärna så att den får liksom inte plats i en sån där vanlig storlek. Den får inte plats i en forehead utan det är en forehead. Älskar den här, älskar det. Så, nu ska vi bara ta på oss en tröja. Och sen åker vi. Springa, springa, springa.
Om Prusseluskan vill ha ett litet barn så får de ta ett annat barn än mig. Hej svejs! Hej svejs! Hej älskling! Så nu är alltså äntligen familjen påklädd och klar för... Vad blir det nu då? Blir det Skansen, Junibacken eller Vasaparken? Oj, försiktigt när vi ser ner till bilen. Nu ska det borde tändas här också snart. Där! Så där! Oj, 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 du galopperar. Oj, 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 oj. Älskling. Du var ju fin när mamma fixar ditt hår idag. Känns det bra med håret? Nej, kom då. Okej, nu är vi äntligen framme. Teatern börjar om 25 minuter. Det är så här Pippi-teater och en 20 minuters teater. Och jag tänker att jag tar Jalen i bärsele för man får inte ha vagn. Så, och han har somnat. Så jag ska bara sätta på mig det här, få ut honom lite smidigt och sen springer vi på teatern. Så, nu är vi på gång. Jalen vaknade tyvärr. Men nu är vi på gång mot Skansen tänkte jag säga. Vi sa först ska vi till Skansen idag istället. Eller ska vi till Junibacken. Men Ivy sa Pippi-hus. Så då tänkte vi kör på det här igen då. Alltså det är så jävla soft också. För att eftersom när man inte bor i hus och inte bara så här kan släppa barnen och bara ha en stor ruta att vara på så är Junibacken perfekt. För att liksom, även om det regnar så kan man vara inne och de har någonting att göra. Det är ju som ett stort lekrum liksom. Vart tog Jan vägen? Jan! Var är Jan och mitt barn? Men gud, där var ni. Herregud. Ja, nu går vi in. Ska du till Pippi? Ivy, ska du träffa Pippi nu? Ja, snart kommer Pippi. Ja, snart kommer Pippi, jej. Ivy, snart kommer hon. Ja. Snart kommer. Ivy, titta. Ivy. Ivy, vad ska vi göra nu? Jag sa gå tåget. Titta Karlsson på taket, Ivy. Karlsson på taket. Inteligente y un poco gordo. Oj, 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 Ivy. Oj, Ivy. Rider du på lilla gubben? Så barnen sover. Jag har även varit hemma hos Hanna ett tag och hängt. Och nu när jag kom tillbaka hem så har min kära man gjort en god krispig äppelpaj. Fy fan vad gott. Och självklart med vaniljsås. Så nu ska vi äta det och sen ska vi kolla på Love Island UK. Alltså jag älskar Love Island UK. Men jag blir galen. Alltså jag vet att finalen är lite ute. Säg ingenting. Jag har inte sett klart. Men jag håller på att tappa det på Harrison. Alltså jag håller fucking på att tappa det. Och jag tror jag mest håller på att tappa det på tjejerna som låter honom komma undan med det här. Alltså varför låter man både Harry och Harrison komma undan? Alltså jag hade sagt från en gång, okej, vill du gå? Alltså så här, på ett sätt kan jag vara så här. Jag fattar, man är på Love Island för att träffa andra. Man kan inte bara låsa sig för då kommer lika gärna åka hem. Men om du vill gå och hångla med en annan tjej. Låt han göra det. Nej, verkligen inte. Nej, men då hade jag varit så här, vet du vad, jag respekterar att du vill göra det. Jag respekterar ditt sätt att träffa nya liksom, och lära känna folk. Men det är inte mitt sätt. Och det är som jag alltid har sagt att så här, det är helt okej, gör din grej, men då är inte jag med på ditt spel. Och det är så jag känner. Alltså så här, varför är du med på hans rullning? Alltså jag hade bara, tack men nej tack. Så. Eller vad känner du? Nej, han, det där är hans våta dröm man får hålla på med. Ja, gud. Nej, han vet inte.
Han är Messi. Men han är helt jävla sjuk i huvudet. Alltså, förlåt mig, men helt sjuk i huvudet. Han sa till dem att jag vill lära känna båda. Oh my god. Alltså kolla på den här pajen. Lägg ner pajen. Men snälla, jag ska. Gud, han är så jävla mån om, du vet såhär, när det är alla skriver. Jag har alltid varit såhär, mitt är ditt älskling, mitt är ditt. Så fort du har någonting. Är inte jag sån eller? Är inte jag sån? Om vi ska vara helt ärliga. Är inte jag sån? Jo, min älskling, klart du är. Nej, men jag är verkligen sån. Det är min. Och det är min paj. Ta där. Det här är min. Word. Ja, nu ska vi i alla fall in och se på det här. Och vi hade en så mysig dag på Junibacken. Alltså det var så trevligt. Junibacken är världens bästa grej. Men jag tänker vi hörs imorgon igen. Så see you soon. Bye. God morgon, god morgon, god morgon. Jag och lilla Jalen har lämnat av stora syran på förskolan. Det var dock en timme sedan typ. Och nu är vi på väg. Jag hade sen möte med Swedbank som faktiskt gick jättebra. Jag har ju bett om att få en kompis på Swedbank. Har nu fått en kompis som verkar vara en väldigt bra kompis. Han och jag klickade direkt. Gud, det låter jättefel, men han var supertrevlig. Och gav mig så bra råd och allting. Så att nu känns det som att jag äntligen har en person på Swedbank som jag liksom kan ringa, kan mejla och bolla med om det är någonting som dyker upp. Så det är tacksamt, det är jag glad för. Och nu är jag och som sagt den här lille mannen på väg mot Östermalm. För jag ska vaxa armarna. Jag vet, det var typ ett år sedan. Alltså jag brukar typ aldrig göra det. Men jag tycker att det är så nice att ibland göra det. För man blir ju verkligen så här silkeslen då. Alltså man blir så här babylen. Och nu åker vi till Spanien och är där nästan 3 veckor. Eller jag åker först iväg på en jobbresa. 1 vecka eller 5 dagar. Och sen möter jag upp John och barnen nere i Marbella. Så då är vi där 2 veckor. Så det kändes som att så här, sista gången innan vintern tar fast så kan jag dra bort pälsen. Så kände jag. Så det ska vi göra. Och sen ska jag möta upp min tjejkompis, gå en promenad med henne och Bernhard, hennes bebis. Och sen ska jag bara jobba efter det. Så ja, det är en bra dag to be alive och så vidare. Men jag har en grej som jag behöver bolla med. För er som har jämnåriga barn, hur gör ni? Alltså, det känns som att jag och Ivy just nu, tyvärr alltså, bråkar om allting. Alltså du vet, i morse när jag skulle ta henne till förskolan, det var liksom bara så här. Hon ville inte ta av sig blöja, hon ville inte ta av sig pyjamaset, hon ville inte ha på sig kläder. Hon ville inte äta, hon ville inte dricka, hon ville inte göra det, hon ville inte göra det, hon ville inte göra det. Och man bara, till slut bara så här, jag orkar inte. Alltså jag orkar inte, jag brukar alltid vara sån som bara, men jag vill försöka prata med Ivy liksom. Men till slut blir det så här, nej men det blir ett bråk för att så här, du måste ha på dig kläder. Och du måste ha på dig blöja. Så här, sluta nu liksom. Och jag brukar ändå vara lite så här att barn kan få vara med och bestämma. Men just när det kommer till så här viktiga saker som typ så här, ja du måste ha på dig kläder eller du måste ha en blöja på dig. Det är ju inget att diskutera utan det är bara så här, du måste ha det på dig, punkt. Men det bara ibland bara känner jag orkar inte tjafsa om allting. Och jag typ tycker att det är så jobbigt. Man hade väl typ nästan som 1177 när man är sjuk, man har någonstans att ringa. Kan det inte finnas en sån här föräldralinje, heta fucking linjen som man kan ringa för att få vägledning och hjälp? Vad ska jag göra? Kan man komma undan de här bråken eller är det bara så att vad man än gör så blir det fel? Kan det bli rätt? Jag vet inte. Jag tyckte förut att det så här kunde lirka ganska bra med Ivy, men alltså, nu funkar liksom inte lirkandet heller. Ja, det är lite tråkigt. Det är lite jobbigt också tycker jag när det blir så här, för att då kan jag typ få med en klump i magen sen hela dagen när jag lämnar Ivy. Att så här, fan, nu bråkade liksom på morgonen. Det känns ju inte bra att börja dagen så. Men hon kanske glömmer det snabbare än vad jag gör, förhoppningsvis. Men, nu går vi och drar bort pälsen. Gud straffar vissa direkt. Och idag blev det jag. Men gud vad jag har gjort. Åh herregud. Ja, jag är alltid smutsig. Nu går vi.
hämtat upp Savoy-mat. Så vi ska äta lite friterad kyckling och pommes. Inte mer fancy än det. Klockan är snart 7:30. Båda barnen sover. Och nu som sagt ska vi äta och se på Love Island igen. Så jag faktiskt säger tack och hej och vi ses om några dagar igen. Glöm inte att jag älskar er, glöm inte att jag är där för er och kommentera gärna här nere vad ni vill se mer av, verkligen. Bye!